Ja, vi är i mitt klassrum på Domarringens skola där jag undervisar 25 stycken härliga 11-12-åringar. Så här spenderar jag det mesta av min tid. Ja, från morgon till eftermiddag. Ja, men det är väl klart att alltså jag har inte funderat på det så mycket just nu. Träna på lite själv faktiskt. Men det som känns, det är ju liksom att jag inte har någon tid att passa. Inte någonstans jag måste vara och sticka härifrån. Utan när jag är klar nu med mitt jobb så kan jag cykla hem och det känns jäkligt skönt faktiskt. Men första minnet, det är ju från när man var och kollade på Storvreta och spelade Fyrisån, när de precis hade gått upp i elitserien och spela inför liksom ett fullsatt Fyrishov och det var helt smockfullt. Folk satt i trappuppgångarna och liksom det var en jäkla härlig stämning kring Storvreta och det kändes faktiskt som att hela Uppsala suktade efter att ha ett elitlag. Så att det var en bra liksom, ja, stämning, atmosfär att vara där och bara vara där och kika. Så att det är liksom det första minnet. Sen är det klart när man var ännu yngre så var det ju Storvretacupen som så starkt som man var med och spelade. Det är ju liksom så här höjdpunkt på säsongen. Att de här tidiga morgnarna när man åkte och spelade matcher, det var svinkallt i hallarna, sena kvällar. Det är också så här minnen, så här tidiga minnen från Storvreta och Storvretacupen. Ja, när jag fyllde 16 så tog jag ju steget till att byta klubb in till Årsta då, som senare slogs ihop med Storvreta Ungdom. Det blev ju i division 1. Och då var det mer att spela där och vara med och liksom testa på min seniorinnebandy för första gången, i alla fall på en hög nivå. Så att det var ju ungdomssidan där och då kom man i kontakt med liksom massa spelare som man spelade ihop med ganska länge sedan. Ja, men det var ju Forsman som var tränare då, så det är klart att jag kommer ihåg när man skulle upp där, man var 16 bast. Man får ju inte askaxig när man kom upp och liksom någon ryade åt den, utan man ställde sig i ledet och liksom gjorde rätt för sig. Sen så klart att försökte givetvis liksom kolla på de som var äldre, de som var duktiga, etablerade. Vad har de för knep, tips och tricks? Och liksom frågade. Och jag har alltid varit ganska nyfiken av mig, så jag har ställt frågor. Jag kom ihåg ganska tidigt så frågade jag Hannes Öhman liksom, så här, tips att tänka på inför, alltså, med skott och sånt. Sen så har inte det slagit så väl ut för mig då kanske, men jag kommer ihåg att jag frågade i alla fall och fick lite tips och tricks. Eftersom jag har hållit på så länge och när jag kom upp i A-laget så var ju, det var ju sånt, det var ett bra lag. Och det man märkte ju att det var ju, när jag kom upp första gången, eller när jag kom upp där kring jul, och då åkte vi ut i semifinalen mot AIK och då fick jag mycket speltid och mycket förtroende. Men sen så värvades det in lite mer namnkunnigt folk och då fick jag stå åt sidan. Så att, det blev ju några år när jag bara fick kämpa och slita och liksom, slå mig upp underifrån. Och sen så blev det ju ett generationsskifte när Forsman sa att han trodde på mig och ville tro på mig. Så att i och med det att jag fick ett större förtroende så kände jag kände inte direkt, men då tänkte jag så här, nu får det liksom bära eller brista, nu kör jag. Och det bar ju. Så att det var då jag kände liksom att jag håller, jag hade aldrig tvivlat på det själv. Det var bara skönt att jag fick bevisa det för alla andra runt omkring. Alltså det är så extremt mycket som sticker ut med den här gruppen och de här individerna som finns i laget och funnits kring laget. Men det som sticker ut, det är väl allt, det har alltid varit så extremt högt i tak. Alltså det här vardagliga liksom. Jag tror att det är unikt liksom med Storvreta, att det är så högt i tak och det är sån härlig kravställning på varandra. Man kan hata varandra på banan, men så går man ut och så är man ändå polare där utanför. Det är sånt jag kommer liksom sakna i min vardag. Just det här tävlingsmomentet, att få kriga och brinna av och bli riktigt jäkla förbannad. Så att det sticker ut. Sen är det klart att alla vinster och sånt, att det är också liksom unikt att få vara med om så mycket. Men just det här liksom i vardagen, det tror jag liksom, det sticker verkligen ut. Det har ju format mig ganska mycket, så hur jag är som person.
jag sa det till någon för några veckor sedan, att det enda som är, eller det enda som har varit med mig i hela mitt vuxna liv, det är innebandyn. Det är den som följer mig som en röd tråd i mitt vuxna liv. Allting annat, det har ju liksom kommit till eller har förändrats, och allt från jobb och allt vad man håller på med. Så att det, jag skulle säga att mycket av den personen jag är idag är nog tack vare liksom innebandyn, och att har varit en del av att, i den här miljön så pass länge. Så att jag har så väldigt mycket får jag med mig därifrån. Jag ogillar ju miljöombyten. Jag tycker att det är så, ja, jag har jobbigt för det. Alltså kommer jag till nya platser, jag tycker det är så mycket att ta in, och nu sitter väl någon och tänker att jag har väl någon bokstavskombination, och det har jag säkerligen. Men jag tycker att det är alltid tycker att det är jobbigt att liksom, jag gillar rutiner, samma, lika. Och så när vi skulle byta från Fyrishov, då kände jag så här, hur ska det här gå liksom? Och tyckte att det var så jäkla jobbigt första året, och nej, jag ville bara tillbaka till Fyrishov, till tryggheten kändes det lite som. Men ja, det växte ju bort det också. Ja, det är klart att det hade varit jävligt härligt att få avsluta med guld. Men ja, det blev ingen sjunde guld. Tyvärr. Men ja, det blev 6 då istället. Ja, det får duga. Ja, nej, men det ska bli intressant. Alltså, jag håller fortfarande i kontakten med många och snackar och så. Och liksom nyfiken, jobbar jag här med FES och jobbar jag på skolan också. Så jag får ju, om jag vill så får jag ju daglig update på vad som händer. Men det ska bli spännande. Det står inför kanske med ett litet skifte. Alltså det, nu försvinner ju Klinsen också, Nilsbert också. Alltså spelare som kanske drar det här i omklädningsrummet. Så det är ett ypperligt tillfälle för många andra att få att växa i den rollen också. Och då inte bara liksom som innebandyspelare, utan också i just det här med kulturbärandet och det som Storvreta står för liksom runt omkring också. Så att, det ska bli spännande att se. Alltså, comeback blir det. Nej, det blir det inte. Jag är alldeles för stolt för att hålla på med sånt. Då skulle jag nog knytit näven i fickan och gått ut i spåret nu på en gång. Det hade skämts alldeles för mycket om jag skulle komma tillbaka efter försäsongen, och så har de här spelarna liksom gnetat på nu, och så ska jag in då där sommar. Så nej, det blir ingen comeback. Sen får vi se om något år eller så, om jag får suget på att spela innebandy och att jag kanske spelar på någon lägre nivå eller så. Men just nu är det bara löpning som gäller, så att det tycker jag är ganska harmoniskt. Jag ska väl aldrig säga aldrig, det är väl det jag jobbar med varje dag, ledarskap här i skolan egentligen. Samtidigt som jag tycker att det är ganska otacksamt att vara ledare. Det är liksom, på något sätt är det omöjligt att göra rätt. Jag drivs kanske inte just av den biten heller. Vad jag sitter och säger nu i alla fall, sen så kan det förändras med framtiden. Men nej, jag tror nog inte. Det skulle vara liksom någon skön kille runt omkring, men nej. Jag har fått ganska, jag är ganska mätt på liksom elitidrottandet så. Sen så får vi se när Ebbe blir äldre, om jag ska in där och liksom hjälpa till, men det blir på en helt annan nivå i sådana fall. Ja, men det är ju först och främst så på den där prioriteringslistan så får man ju prioritera om helt och hållet. Så nu får ju familjen komma högst upp och får ju försöka se till så att Sara får komma ut. Det är ju hon som har liksom stöttat upp och gjort allting nu den här senaste säsongen där hemma. För jag har jobbat, träning, borta matcher. Jag har inte varit hemma så mycket, så nu är det dags för mig att stämpla in och finnas mer hemma vid. Och, så att Sara kan göra saker och träffa kompisar och utträna, göra det hon vill göra, och att jag också ska bli superkul att få ägna mycket mer tid hemma med Ebbe också. Så att tiden, jag trodde att det skulle finnas mer tid, men det finns inte fortfarande 24 timmar på ett dygn, men ja, jag får komma hem någon timme tidigare i alla fall och spendera det med familjen, och det är superhärligt.